i den här bloggen med att berätta 2 saker som absolut triggar mig och som absolut provocerar mig. För nu är det inte välkommen till en ny vlogg. Nu är det välkommen till Klara klagar. Låt oss börja där. Jag ska berätta för er, inte välkommen till en ny jävla vloggen. För jag kan säga att den här mamman har haft det tufft. Precis, jag har haft en helvetesnatt igen. Du vet, någon som har sparkat mig i ryggen och någon som har dragit mig i punghåret, tänkte jag säga, med nackhåret, ni vet man har det här. Man bara, toppen Ivy, här är jag vaken, vad ville du? Precis, så det har varit jag hela natten. Hej och välkommen till en ny vlogg. Men nu ska jag berätta 2 saker som extremt provocerar mig. Och vi börjar med de här fantastiska varelserna framför mig. Precis, de här, exakt. Jo, de här jäkla vackra, otroliga varelserna köpte jag alltså igår. För 180 kronor köpte jag er. Ja, precis. Och ni lovade att vara fina och det var extra fina tulpaner. Och de var till och med fransmän. Ja, de var franska tulpaner. Fransyskor, precis. 180 kronor ville ni ha för det här, ville ni. Vad kul vi har. Dagen efter så hänger ni över krukan. Ni bara liksom så här. Ni ser ju fan tröttare ut än den här mamman. Provocerad. Nu går vi in på sak nummer 2 och då går vi ut till köket. Nu ska jag visa er. Då går vi in till skafferiet här, precis. Här kommer grejerna jag störde mig på. Jag vet inte om ni hann se det, att det ramlade ut lite grejer här, precis. Jo, John är ju en som kallar det då träningskille. Precis, bara ordet hatar man, bara ordet triggar mig. Precis. De här jävla flaskorna, eller vad man nu ska kalla dem. De här shakerglasen i plast. Ja, alltså du vet, jag kan förstå okej, du är en träningskille, du vill ha en speciell mugg för att man tränar, man vill visa sig ball och lite sånt. Okej, men jag går med på en sån här. Han har 12 stycken såna här. Och då med säga 12 också såna här otroliga stora lock. Men väldigt smidiga de här locken. Inte. Och till det också så ska man ha något så kallade fiskenät liggande i. Alltså jag blir så triggad. Vet ni vad? Välkommen till en ny jävla vlogg. Det här var starten på den här vloggen. Och ibland blir det så här. Men jag har precis städat hela lägenheten. Och då blir man triggad av grejer som man inte får plats med. Det får inte plats med alla de här muggarna och de här stora proteinpulverpåsarna och allting. Det räcker väl med en. Jag håller på att tappa det som ni ser. Men som sagt, välkommen till en ny jävla vlogg. Nu ska vi försöka vända den här dagen och ha en bra jävla dag. För idag är det brunch på schemat. Och John och Ivy ligger och tar första näpen. Och jag är som sagt vaken och har städat. Men nu ska jag väcka dem, göra mig i ordning. Och sen går vi mot brunch med lite vänner. Och nu vänder vi den här jävla dagen. Men jag var tvungen att dela med mig från en mamma till en annan. Vi ses snart. Nu vaknar Ivy. Så vi ses snart. Jag är på bättre humör. Och vi ska inte längre iväg på brunch. För den som skulle hålla den här brunchen blev typ magsjuk. Så vi stannar absolut hemma. Så nu tänker jag att jag ska laga lite scones. Och vi har en extremt viktig gäst som kommer på den här brunchen. Jag säger att hon börjar på H och slutar på Umlan. Jag trodde du skulle presentera mig. Ja, nej. Du är inte den viktiga gästen. Nej, och du är inte kvinna. Nej. Sa inte jag att det var en kvinnlig gäst? Ja, men du kanske så fel, du vet. Du menar man. Det är lätt att ta fel på dig och en kvinna. Ja. Man vet aldrig. Jag är inte ens med den. Precis. Men det var inte John då, utan det var en som började på H och slutade på Umlan. Ivy. Var Ivy? Nej men nej John! Hej! Oh my god, she's back. She is back. She's back from the dead. Hon har ju varit ute och rest och vi har varit ute och rest. Vi har faktiskt inte sett på 2 månader, vilket är sjukt. Nej men det är så fruktansvärt. Det är väldigt hemskt att vara borta från Ivy så länge. Ja, det är just hemskt att vara borta från Ivy. Varför har alla mina vänner liksom börjat skita i mig och bara bli som Ivy? Det gör mig absolut livrädd. Det är helt okej. Och nu har Ivy fått hennes favoritmåltid som jag sa i förra vloggen. Couscous med kyckling och basilika. Den går alltid hem. Den gillar Ivy. Ja. Alltså, jag vill bara säga, jag satt precis här och bara... Nej, jag vet, alltså hon älskar. Alltså hon älskar den, kolla, nu vattnas munnen här. Oj, nu vattnas munnen. Gott älskling. Mums. Du är så söt. Kompisarna. Ja. Ja, nej men det är så bra det här, Men nog om couscous och kyckling och basilika. Nu ska jag baka lite scones här till herrskapet. Så jag tänker att vi sätter igång på en fucking gång. Okej hörni, nu kommer jag in mitt i. För att jag måste bara säga att det här nedslaget är tillsammans med Nordic Feel och tillsammans med Clarence.
Och jag är faktiskt så taggad på det här, för jag ska visa 3 favoriter som jag har använt väldigt, väldigt länge. Och framför allt sen jag var med i badrumsskåpet med Hair Talk by Emily. Och då var det en produkt jag höjde som ni har bombat mig om. Och det är en fantastisk olja som man använder liksom varje dag. Och då doftar det som spa. Alltså jag kan säga att den doften är otrolig. Men nog om den, vi ska gå in på det alldeles strax. Men innan det så vill jag bara dela med mig min kod som är Klara20. Just nu får ni alltså 20% rabatt hos Nordic Feel på Clarence om ni handlar för minst 400 kronor. Och det här gäller alltså på alla Clarence produkter. Och den här koden gäller till den 10 april. Så den gäller faktiskt nu alltså i 2 veckor, vilket är sjukt bra. Passa på nu, de här produkterna är liksom sådana produkter som passar alla. Och jag vill också ge ett litet tips. Sitter ni här nu, kanske gravida, magen spänner, då vill jag också säga att den här oljan är otrolig just på bristningar och för att liksom ge fasthet till huden. Men som sagt, vi går inte in på den direkt, utan nu först vill jag börja med en produkt som jag återigen har använt väldigt länge, och det är en body lotion. Det jag verkligen älskar med den här body lotion är att den går in snabbt i huden, den binder fukten och den bibehåller fukten i huden. Så det är inte så att man blir torr efter 2 timmar, utan den här gör verkligen huden återfuktad och moisturized. Och för er som är känsliga kanske mot parfym och dofter så är den här doften väldigt, väldigt mild och man känner sig bara väldigt fräsch efteråt. Och nu till the main piece, the main key, eller vad säger man? Ni fattar vad jag menar, the main helt enkelt. Och det är ju min fantastiska body oil. Och jag kan säga som sagt, är du gravid så är den här otrolig att smörja in magen med. Jag använder den varje dag. Är ni här torrisar, det är vinter, precis som jag, så tycker jag den här är otrolig att använda innan er body lotion. Så att ni lägger hela kroppen, jag brukar faktiskt göra så här. Jag går ut ur duschen, fortfarande lite fuktig, lägger in den här, låter den sjunka in i min hud och sen liksom låser jag in den här fukten med den här body lotion som jag precis la. Så att den här brukar jag lägga nummer 1 och sen body lotion. Så att jag vet inte egentligen varför jag inte visar den nummer 1. Men det är egentligen för att man ska använda den i duschen och sen skölja av. Och så kan man självklart göra. Men så som jag använder den är så som jag sa, att använda den liksom efter duschen. Och det här har varit otroligt för mig under vinterhalvåret när man är väldigt torr. För det har verkligen låst in fukten. Och bara att inte tala om doften. Alltså doften är otrolig. Och det är så många som har skrivit till mig efter att ni har köpt den och bara så här, alltså Klara, doften är 10 poäng. Det är som att lukta spa hemma i ditt egna badrum. Jag kan inte höja den här nog. Jag älskar den här. Doften, konsistensen, resultatet, allt. Och innan ni smörjer in huden, värm upp den lite i handflatorna, för ni kommer känna att den blir liksom varm. Och det är jättenice det också. Och sen bara liksom smörj in den i huden. Och det är inte som en sån här olja där man känner sig liksom helt kletig efteråt, utan den går in ganska snabbt. Och om ni är känsliga liksom just det här mot oljor, så skulle jag säga det att ett tips som sagt är att lägga body lotion över. Och det är det jag ska göra nu bara för att visa er. Och då känner man sig så återfuktad. Alltså det är som en mask för huden. Och jag älskar ju masker. Så allt som liksom så här kapslar in fukt, jag älskar det. Så nu har jag lagt den här. Och nu lägger vi alltså den här body lotion över. Genom att lägga den här body lotion över så tar det bort lite av den här oljeeffekten om man som sagt är känslig med det. Jag tycker det här är otroligt, men som sagt, det här är inte bara så som man kan använda den, utan tanken är ju egentligen att man ska använda den som sagt i duschen. Börja med det om ni tycker det, men det här är annars ett otroligt tips från mig om ni är en torris precis som jag. Men nu över till en annan otrolig produkt. Det här är alltså en mask som är inspirerad av kryoterapi. Och jag tror ingen har missat att kryoterapi har blivit väldigt, väldigt hypat. Och det är ju just det här att tillsätta kyla på huden gör ju att motverka ålderstecken. Du känner dig väldigt fast i huden och det känns som att liksom huden får en uppstramning. Och jag kan säga att efter att man har använt den här så är det som att du har tryckt in en Vicks Blue i ansiktet. Precis den känslan. Och det kanske låter obehagligt, men det är faktiskt väldigt, väldigt fräscht och man känner sig liksom väldigt pigg efteråt. Och jag kan faktiskt säga det, sitter ni här och till exempel är bakis, ett otroligt tips. Sitter ni här som mamma och inte får sova, otroligt tips. För att man blir som en ny människa efter att man har använt den här. För att det är verkligen som att du liksom går ner, det är verkligen så här, before, after. Och det är helt fantastiskt. Så jag tänker att kom här lite närmare och kolla. Bara konsistensen är otrolig. Det är liksom, man vill bara hoppa in här i. Ni ser ju. Alltså snälla. Älskar. Vi lägger på den här, låter den verka ungefär 10 minuter och sen sköljer vi av. Och då kommer det vara verkligen det här, du vet, after om man är britt. Ni fattar. Så vet ni vad? Nu lägger vi på den här otroliga masken.
vidare. Den här masken går alltså att ta bort med hjälp av bara pads. Huden känns återfuktad, uppstramad, fräsch och det är faktiskt väldigt nice att känna den här kylande effekten. Och ett tips från mig till er, det är att sätta den i kylskåpet för att få ännu mer kyla i produkten och det blir jätte nice mot huden. Vet ni vad, det här var allt från mig. Glöm nu inte koden KLARA20 som alltså ger er 20% rabatt på alla Clarins produkter om ni handlar för minst 400 kronor. Och koden gäller till den 10 april. Så happy shopping, allt är länkat här nere precis som vanligt. I det här hemmet så återvinner vi, det gör vi, eller hur ibland? Återvinner vi aldrig ens använt den? Nej, den här har gått ut för 3 dagar sedan. 2. 3. 2. Idag. Idag är dag 2. Dag 2 dagar sen. Och jag blir alltid så nojig när det är så mejeriprodukt. Jag bara, nej men då måste vi slänga den. Hon bara, nej nu tar vi den. Jag bara, nu kommer jag sitta och få för mig när jag äter de här sconesen att så här, liksom, jag kommer bli risig i kistan. Och blir jag risig i kistan så vet jag att så här, jag sa ju det var mjölken. Ja, men får jag säga en sak? Men har du luktat på den? Ja, och jag vill bara säga att den var inte ens öppnad. Det spelar väl ingen roll? Jo, hade den varit öppen i flera dagar. Alltså när den är stängd så har den ju mycket bättre hållbarhet. Well, okej, nu tar vi den. Vi tar den. Ja, vad ska vi konstatera nu då? De måste ju skriva ett datum som är kortare än hur alltså, sådana här produkter håller för att save up for themselves. Men egentligen håller det mycket längre. Allt gör det. Alltså du vet att ägg kan man jo, men ha. Det vet jag. Ja, det vet jag. Men vet du, vi gjorde så. Liksom det här. Jag var sån när det kom till ett par ägg häromdagen. Jag bara, John släng inte dem, de där äggen klarar sig gott och väl, du vet så. Ja. Och så när jag väl på morgonen dagen efter skulle knäcka ett ägg lively, det gick inte att knäcka, det var som att det var kokt. Jag bara, det är helt hårt. Nu råkade de spegla på sin bil. Eller kanske det var kokt och någon har satt in ett kokt ägg. Ja, det tror jag låter mer rimligt faktiskt. Aha. Någonting konstigt var det. Alltså bara för att det är dåligt så är det... Men det gick inte att knäcka det. Nej, fast det är ju inte rått. Skitsamma, någonting var fel i alla fall. Det kan jag säga till dig. Nu äter vi den här gamla mjölken. Gud vad sugen jag är på de här bröden. Den här gamla mjölken. Den äter vi. Det känns bra i magen i alla fall att vi gör det. Ja, tänk på såna. 2, 3, 4. Usch, vad äckligt. Jag vill verkligen hångla med dig nu. Kan inte jag snälla bara hångla? Varför? Du talar med hela mina läppar. Hela mina läppar. Jag vill verkligen hångla med dig, John. Bara en sån sak. Så, nu ska vi se om det blir några jävla bollar av det här brödet. Vill jag ha något mer? Om vi vill ha något mer, vad tänker du? Jag ska ta fram smör. Smör, Philadelphia, marmelad. Det är typ det jag vill ha. Vi köpte ingen kalkon. Nej John, det gjorde vi inte. Så här, det blir väl lite smörklumpar i, så ett tips från mig till er: ni behöver inte ha smör på mackorna, utan det kommer komma en liten klick här och var med lite smör i degen. Toppen älskling. Det blir jättebra. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp, klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp. Du får också hjälpa andra som på denna jorden vandra. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp. Ja, är vi undrar vad är det som sker? Ska vi äta? Sjung! Du får också hjälpa andra som på denna jorden vandra. Klappa händerna när du var riktigt glad. Klapp. Det är väl det. Du får också hjälpa andra som på denna jorden vandra. Jo. Vad säger ni? Stämmer det eller? Du får också hjälpa andra som på denna jorden vandra. Klappa händerna när du är riktigt glad. Jo, exakt så är det. Säg om jag har fel. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp. Du kan också hjälpa andra som på denna jorden vandra. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp. Ja. Har jag by the way berättat att det här är goals? Alltså, Arlas Bregott har gjort den för Alice och Klaras Bregott. Alltså jag undrar bara varför. För att vi är kända, Humlan. För att de är dunder.
Alltså, Humlan, för att vi är kända. Jaha, ja, just det. Ja, Det var det. alltså, det är bara den anledningen. Inget märkvärdigt, bara att vi är kända. Men det är ju därför jag hänger med dig. Precis, för att jag är här känd. gör jag kaffe, eller? Ja, precis. Det är ju en kaffemaskin. Precis. Alltså jag kan säga, när vi renoverade här och bestämde så här, vi ska ha en kaffemaskin här. Då var det verkligen att jag tänkte så här, jag kommer ju aldrig använda den. Det ser bara liksom lite fancy ut. Men jag använder ju den konstant. Alltså det är det godaste kaffet. Och det är så nice. Så egentligen vet inte jag varför jag har kvar den där. Jag tänkte fråga det. Varför har du den då? Nej, för att grejen är, jag har tänkt på det. Får jag matcha men i jag är ju den? matcha i den. Men nu var det väldigt länge sedan jag drack en matcha. Det ska jag göra nu bara för det. Men vet du, jag har en idé. Aha. Jag kan ta den. Nej, det går bra faktiskt. Jag tror att jag verkligen vill ha den. Men om inte jag ska ha den ska jag ta ner den till kontoret faktiskt. Och by the way, ingenting är nytt där än. Utan vi håller på att kolla lite möbler och sånt. Vad är det? Men äntligen dock hittat en perfekt poddsoffa. Och det blir nog den här. Jag tycker den var så nice. Okej, nu ska jag ta en matcha och sen äter vi då scones. Jag tror att de börjar bli färdiga nu. Humlan har gått hem, Ivy sover och nu ska den här mamman faktiskt på ett event och det är ingen mindre än min kära vän Josse som håller i det. Jag brukar aldrig gå på event verkligen, alltså jag vet inte, jag har sagt det innan så många gånger. Men nu när man är mamma och typ aldrig kommer ut själv längre så känns det liksom så här, för mig att gå på ett event känns jättelyxigt. Det är som för er att gå på typ spa, så lyxigt känns det att så här, wow, ska jag få en timme helt ensam? Att bara få snacka till punkt utan någon avbryter. Helt otroligt. Gud, nu rinner ögonen här igen. Åh herregud. Men så vi ber oss ditåt och det ska faktiskt vara på ett hotell precis här i närheten. Men herregud, jag är så kärring. Alltså det här är en grej jag ärvt från min kära mor. Det är att hennes ögon rinner hela tiden. Så det är väl en stark gen som föds vidare och så vidare. Hoppas den inte är så stark så att även Ivy får den. För det är väldigt störande. Och speciellt när man har smink. För att man känns jättefin. Ja, nu rinner det här. Och alltså så fort man kommer ut så är det bara, där försvann sminket, ja. Toppen. Ja, men vi ber oss ditåt för en god lunch. Jag tror det är lunch, det hoppas jag verkligen, för jag är vrålhungrig nu. Trots att det precis åt. Men jag är faktiskt vrålhungrig. Och sen lite tjejsnack helt enkelt, så let's go. Hej! Hallå! Nu kommer man alltså till ett event där man ska byta om och grejer. Var ska man lägga sina grejer? Ska vi se vad det blir här. Så, Kitta, du är redo för event. Jag ville bara bjuda in till ett litet event för jag kommer vara då ambassadör för A-Tang i år och det är jag så himla glad för. Nu ska det fotas. Så nu är jag på väg hem och jag vet att Ivy har vaknat. Så jag behöver springa hem nu för att nu är nog John, han ska nog in i möte alldeles strax. Så att jag måste ta över och då tänkte jag att vi kan gå till lekparken lite med Ivy. Jag ska också möta upp min tjejkompis Andrea. Med hennes lilla dotter Alva, hon är 2 månader äldre än Ivy tror jag det är, 2 eller 3. Så vi ska möta upp och gå till en lekpark. Vi tänkte faktiskt gå till Kulturhuset idag, hör och fucking häpna. För det finns ett bibliotek där och bla bla bla. Och Andrea, min tjejkompis, hon är en sån här kompis till mig som man får ångest av henne. Du vet, hon är den här perfekta jävla mamman som gör så jävla mycket roligt med sitt barn hela jävla tiden. Och då var det hon som sa, vi måste gå till Kulturhuset, det tyckte Alva var jättekul. Och nu tänkte jag bara så här, okej, men då ska jag också vara den här jävla perfekta mamman som Andrea är. Så då har jag sagt att vi kan gå till Kulturhuset. Men sen när jag började tänka på det bara, jaha, är det bara ett bibliotek? Nej, det vet jag inte om jag vill gå så långt för.
Så då sa jag, kan vi inte bara gå till lekparken? Det känns också som att så här, jag går gärna till biblioteket och jag tycker kulturhuset så att de har en verkstad och sånt där. Det är ju jättekul när man börjar bli äldre. Men typ Ivy är ju inte ens 1 år. Så jag vet inte hur mycket hon kommer tycka att det är kul. Och då känner jag, då låt den här mamman njuta då istället med en kaffe i handen och sen gunga eller någonting. Känns som att det räcker. Men jag ska också säga, vet ni vad som precis hände? Alltså det här är så jävla vidrigt. Innan jag gick så välte, ni vet ju min fobi och det är toaletter. Och något som är fobier med toaletter, det är ju liksom packat jävla bajs. Och någonting som är det är inte bara en toalett utan också en toaborste. Och vi har ju den här jävla toaborsten. Om ni minns köpte vi en svindyr toaborste som jag var dum i huvudet köpte. Och den välte. Och jag kan säga så här, det var brunt vatten som kom på mitt golv. Och jag bara kände, här, alltså jag fick såna här kväll, jag kan inte ens prata om det för att jag får kvällningar. Så jag sa till John, jag bara, John, jag är ledsen men här får du vara gentleman och torka upp för jag klarar faktiskt inte det här. Och det är också John som har använt den flitigt om man säger så. Jag använder aldrig den där toaborsten, det är John som gör. Jag kände att torka ditt bajs, det får du göra själv. Vi får se hur glad han är där hemma nu, för jag gick bara. Precis. Men sen har jag också en stor nyhet att berätta i den här vloggen. Och jag är så jävla taggad på att berätta, för vi har en så ljus och rolig framtid framför oss. Precis. Inte bara jag, utan vi har en rolig och ljus framtid att prata om. Det ska bli så jävla roligt. Alltså det ska bli så jävla fett. Och sen hoppas jag ingen av er har missat att jag och Alice nu har släppt biljetter till våra livepodd. Alltså det här känns så jävla sjukt. Vi ska alltså ha en livepodd mitt på fucking Skansen. Alltså hur fett är inte det här? På Solid-scenen. Och det här är alltså helt jävla otroligt. Och det finns inget jag är så nervös över som det här. Och jag vet inte hur jag ska klara det här. Men tydligen ska jag klara det här. Och jag vet inte hur. Men därför behöver jag er för att klara det här. Så ni, alltså bokar biljetter, för ni vill inte missa det här kan jag säga. Det här kommer bli helt jävla otroligt. Alltså tänker också så här en sommarkväll, Skansen, utsikt över hela Stockholm. Och sen kommer vi bjuda på allt. Alltså vi kommer bjuda på allt. Alltså jag säger till er, ni vill inte missa det här. Så in och boka biljetterna och det säger jag, gör det nu. Men med det sagt, nu går vi hem, hämtar Ivy och sen beger vi oss ut igen. Äntligen Ivy, så är vi ute. Äntligen. Nu ska vi bara gå alltså att möta upp Andrea och Alva. Och jag är såklart lite sen. Jag var också i god tid, ni vet. Men sen när man väl är där inne, då ligger man och gosar i sängen och bara liten kram till. Vad är det nu då? Du är sån drama queen Ivy. Ja, vi går i alla fall mot lekparken. Herregud. Ja, ni hör ju, jag har fullt upp. Där är den där perfekta mamman med den där perfekta ungen med jordgubbsmössa och allting. De har den här perfekta lilla jävla familjen. Hej Andrea! Ja, hej. Jag har snackat skit om dig, vill jag bara att du ska veta. Jo, att du är den där mamman som ger mig ångest. Jo. Nej, det stämmer. Jag är liksom den ni vet som så här. Åh, vill Ivy ha lite fika? Och jag bara, ja, jag har en sån här smoothie med en sån här klämming. Som bara, åh, jag har nybakade muffins här som är gjorda för bebisar om du vill ha. Självklart har jag bakat dem helt själv. Med färska hallon och inget tillsatt socker och inga konserveringsmedel. Utan det är bara mjöl och bär. Typ så. Man bara, ja tack, toppen. Men de var ju goda Ivy, så vi kanske får göra dem du och jag också. För jag är en bra mamma. Det ska gudarna ha. Men nu gungar vi. Och nu åker vi Ivy. Oh, wee. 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 Du, jag älskar också de här små anklarna som hela tiden kommer utan kläder. Man bara, den åker upp lite. Ja. Det spelar ingen roll. Hej Alva! Jag kan ju säga som sagt, du är ju min momshaming. Men jag tycker det här är skit. Vad har jag gjort? Vad du har gjort, du är bara helt perfekt. Det är det som är grejen. Jo, det är det som är grejen. Du vet, hon går på kulturmuseet, hon lagar muffins. Vad är kulturmuseet? Jag har gått Kulturmuseet på kulturhuset. Men du vet att jag har varit på kulturhuset. Men då har ju vi varit i en verkstad och målat och sånt. Ja, men det finns ju massa grejer. Men du vet, jag började googla igår och bara, aha, bibliotek. Jag bara, men nej. Jag har ju sagt det här till dig. Jag bara, min döda kropp, jag går inte över hela stan för att komma till ett bibliotek. Det gör jag bara inte. Det är bara för det är andra bebisar där så leker du med varandra och klättrar på varandra. Det är ingen som sitter och läser. Ja, årets mamma eller? Nej, det är inte Nej, jag. det blev inte jag heller tyvärr. Nej. Då är vi. Han var lite klagomål kan jag säga. Jaha, vad klagar hon på då? Nej, men hon har börjat sova dåligt. Det är som att hon är 4 månaders segregation. Nej, du fucking driver. Vad är det som händer vid 1 år? Är det någonting då eller? Hur gammal är hon? 1 blir hon snart.
Hon är alltså 2 månader äldre än Ivy. Jag tror att det är ganska exakt. Är det så att det händer något vid 1 år? Att hon börjar sova åt helvete igen? För det är det hon gör. Alltså plötsligt så är det powernaps. Nej. Vaknar efter en halvtimme och sånt där på dagen. Och nej, Natten ångest. är helt okej fortfarande. Då kanske hon behöver kortare naps på dagen. Men hon har ju bara en, så att jag kan liksom inte göra mer. Nej, jag fattar. Vad ska hon sova en halvtimme och sen... Men om du ursäktar, jag måste fokusera på mitt barn nu. Ja, okej, visst gör det årets mamma. Ja. Så nu har vi lekt färdigt här och den här briljanta mamman här fick en idé om att vi skulle sitta i sandlådan. Ja, nu har Ivy ett helt sandslott i käften så att nu kände jag, nu går vi härifrån. Så nu ska jag och Andrea gå och ta en kaffe och sen tänker jag att vi beger oss hemåt och då ska jag berätta för er vad det är som har hänt. Så nu är jag hemma och jag tänkte egentligen bara innan jag avslutar den här vloggen berätta den stora nyheten. Det här är en stor nyhet och ett stort steg för mig att ta. Och jag tror att många av er redan börjat typ så här tänka på att så här, okej, har hon gjort det eller har hon inte gjort det? Och jag kan nu alltså jag är så stolt över mig själv meddela att jag har köpt en fucking lägenhet i Spanien. Nej men alltså det här är så stort va? Det här är så stort och jag är livrädd, absolut livrädd, men jag kan säga så här, som ni vet redan innan, varmt om hjärtat är ju Ibiza för mig. Jag har hängt på Ibiza sedan jag var liksom 16 år, älskar Ibiza sedan dag 1 och Ibiza är det liksom speciella för mig. Men investeringsmässigt så vill jag inte köpa i Ibiza för att säsongen är kortare om jag ska hyra ut den och det är inte direkt flyg och sådana saker och jag vill ju kunna vara där och jobba och jag har provat att jobba från Ibiza många gånger och det går typ inte. Så till exempel paketen kommer inte fram. Alltså det funkar inte riktigt. Så att Ibiza är för mig semester. Och det kommer fortsätta vara så. Och Marbella är toppen att bo i. Alltså vi kommer fortfarande bo här. Men att man ändå kan enkelt sticka iväg en weekend. Eller typ nu, det är påsk. Ja, vi sticker iväg en weekend. För det är direktflyg, det är enkelt. Och det är svenskarna Spanien. Skittrist egentligen om man tänker så. Men perfekt om man vill bo och kunna jobba därifrån. Så därför blev det Marbella. Och det här är så fett. Och jag har verkligen köpt den här lägenheten. Och har börjat renovera nu. Alltså jag skrev på de här papperna i, gud när var det? December eller januari där. Så jag har verkligen hållit den här hemligheten för er länge. Men det är bara för att jag vill att allt ska bli klart. Och köpa i Spanien, det är en process kan jag säga. Så jag vill att allt ska bli klart och sen tänkte jag, bam, nu släpper jag det. Och jag har köpt en lägenhet, jättebra i Marbella som sagt. Och den ligger uppe i bergen, jättefin härlig utsikt. Och jag ska visa er liksom snart. Men faktiskt nästa vecka åker John och jag ner för vi ska kolla till bygget. Bygget håller ju på för fullt nu. Alltså vi har ju liksom slått ut väggar, vi håller på att flytta kök. Men när vi kommer ner nu så tror jag inte vi kommer kunna se så mycket. För nu är den här processen i renoveringen, ni vet när de bara drar el. Ja, men gör såna grejer som egentligen inte syns men behövs göras. Så liksom det är det. Men vi ska ner nästa vecka så då tänker jag att jag visar er mycket mer. Men det här kommer bli så jävla fett. Och jag tänker att det här kommer bli vårens YouTube-resa. Så jag tänker att jag får väl åka lite fram och tillbaka, följa renoveringen. För att renovera i Spanien, det kan vara huvudvärk kan jag säga. Så det gäller ju att vara där ofta och ha koll på byggarna så att de gör 100% rätt hela tiden. Men det här kommer bli så jävla roligt och ja, vi kommer gilla det här verkligen. Vi kommer gilla det här, precis vi. Nej men det känns verkligen skitstort. Alltså det här känns jättestort. Jag har haft det här som mål så länge att ha råd att köpa en lägenhet utomlands. Och nu äntligen kunde jag göra det. Och jag är jättestolt över mig själv och jätteglad att det här äntligen blev så. Men som sagt, nu håller jag på och renoverar. Och förhoppningsvis blir den klar i, peppa ta i trä kan jag säga, i juni. Eller maj-juni har de sagt. Men man vet aldrig. Det kan lika gärna bli augusti. Och när jag ser bilder som skickas till mig varje dag bara vart de ligger i byggprocessen. Då känner jag bara, den är nog klar ungefär i december. Precis. Ja, man vet ju aldrig. Men det här var i alla fall en stor grej jag ville dela med mig av. Allt är klart, bygget är igång och ni ska få följa varenda liten del av det. Är det någonting ni känner så här, det här vill jag verkligen följa? Eller liksom känner ni bara så här, ja men det räcker med att du kastar in bilder då och då. Eller vad vill ni vara med på? Vill ni vara med på materialval? Vad vill ni vara med på? Så försöker jag få med det på YouTube. Men vet ni vad, det här var faktiskt allt från mig den här gången. Glöm nu inte min kod på Clarins. Allt finns ju i beskrivningen. Men med det sagt så säger jag, i nästa vlogg kan jag berätta lite mer och lite mer ingående vad det är jag har köpt, vart den ligger och sådana saker, så kan vi prata om det då. Men so far so good, och tills vi ses igen så säger jag, glöm inte att jag älskar er, glöm inte att det är där för er, och vi ses snart igen och vi har så mycket roligt att se fram emot nu, så